Hej och välkomna till Popmanis första videopodcast. Det här är ett ganska nytt projekt för oss, så det är något av en testgrej det här. Gud, jag blir så nervös av den här korken. Vi gör det här med anledning av att det är Guldbaggegala nu på måndag. Och det var ett ganska ypperligt tillfälle att sätta igång en sån här sak. Nu kommer jag. Nej. Guldbagge! Med mig har jag några skribenter och redaktörer och skribenter och redaktörer för popmani.se. Eva, Epic Ban, Andreas Samuelsson och Fredrik Adolfsson. Vi ska prata lite om de nominerade, vad vi tror inför galan, vad vi hoppas inför galan. Vilka filmer vi tyckte hade förtjänat en liten nickning från juryn. Vi börjar först med de som inte är med i listan på de nominerade. Andreas, har du några? Jag tyckte Peter Dalles En fiende att dö för var väldigt bra och underskattad. Det var intressant att se en svensk thriller som faktiskt var spännande. Men den är väl lite för kommersiell kanske, även fast det inte var någon som såg den. Men om man jämför med filmer som var nominerade, som okay. Oftast är lite smalare. Så att, men ja, det var min... den saknade jag. Jag tycker att Isolerad skulle bli nominerad. I vilken kategori, det spelar inte så jättestor roll. För det är ju liksom en skitgrym film. Handlar om en student som heter Frank som får lite besök av sin granne Lotte, tror jag. Som har en liten halv psykotisk Peter Stormare till pojkvän. Och alltså den är väldigt, väldigt spännande. Och det är sällan jag tycker att svenska thrillers är liksom så här nagelbitare. Men den var riktigt, riktigt grym. Så det är väldigt synd att den inte har blivit nominerad. Jag förstår inte hur Bekas kunde utelämnas helt och hållet. Den här filmen om regissörens, om en episod i regissörens barndom utspelas i 90-talets Irak. Han och hans bror vill ta sig till USA för att träffa Stålmannen. Ja, vad tycker du om Milan Dragicic? Ja, jag tycker absolut att det är välförtjänt att han har blivit nominerad för bästa biroll. För jag har ju även för mig att han inte är en etablerad skådespelare. Han är liksom en gammal stofil som har fått en sån här stor chans att vara med i en svensk långfilm. Och jag tycker att hans sätt att spela på är otroligt naturligt och det känns ju verkligen äkta. Så jag tycker absolut att han har en chans, tror jag. Även om Fares skägg skulle kunna få en guldbagge, bara det. Verkligen. Jag tror han har skägget i Safe House också. Bästa kvinnliga biroll. Leonore Ekstrand i Avalon. Jag gillar henne, men det är samma sak som också som en motvikt till då Johannes Brost som spelar huvudpersonen. Hon känns väldigt naturlig och nedtonad. Sticker inte ut och gör inte för mycket väsen av sig, men hon fick till det där, vad får jag kalla det, fyllehagga. Hon fick till den här fyllehaggan, den här kärringen, vinpimplande kärringen som är lite så här obekväm eller obehaglig att ha att göra med. Så att ja, men absolut en värdig nominering. Jag har inte sett den filmen, hon låter bedårande. Ja, hon är härlig. Härifrån till mig. Ulla Skog i Dom över död man. Bland det bästa med den filmen. Definitivt det bästa i skådespelarväg i alla fall. Jag tycker det är kul med Ulla Skog att... Ja. Ja. Vill du... Det är så roligt att se någon som är så förknippad med humor. Kanske då framförallt med sketcher, en viss typ av humor. Att göra den här typen av faktiskt riktigt, riktigt tung roll. Dramatiskt tung roll. Och ta hem den. Slå bollen ur parken för att använda någon annan slags metafor. Mm. Ja, det är verkligen häftigt. Men det känns som en liten så här typisk grej att det är alltid någon varje år skådisar som är känt för någonting lättsammare. Och sen så samma sak med Johannes Brost för Avalon. Också så här mer känd som en så här kul kille liksom. Eller Brasse Brännström, han vann ju. Ja, Brasse Brännström. För den där jävla sprängaren. Den borde inte, ja, okay. Han var väl bra, men ja, jag ska inte, ju mindre sagt om den, desto bättre. Ja, eller som i Hollywood, Bill Murray, Lost in Translation. Alltså, ja, just det. Ja. Det är lite så befriande känsla att se just de här komikerna som har liksom fast i ett visst fack faktiskt kunna få leverera i någonting tyngre. Så det är kul med Ulla, jag gillar Ulla. Så har vi Johanna Ida i
Katinkas kalas? Det är ju hon som spelar den fantastiska blondinen som kommer in på ett bananskal på det här kalaset. Alltså, det var ju kanske den bästa karaktären i hela filmen. För det är ju liksom ett kalas fullt med hipsters, de har så här intellektuella diskussioner. Så kommer hon och typ bara jobbar för, men jag jobbar på pussel liksom. Och så ringer folk in och typ så här. För hon känns väldigt, alltså korkad om man får säga det, den här karaktären då. Men ibland så bubblar någonting djupare upp i henne som de andra märker av lite grann. Och sedan så faller hon tillbaka igen. Och Johanna, hon gör ju det helt fantastiskt. Alltså det är ju totalt trovärdigt. Hon gör det jäkligt bra i alla fall. Mm. Så det är ju... Hon gör det jättebra för hon är brunett på bilden här. Ja, men precis. Hon är ju blondin i filmen liksom. Ja, en sån sak. Bara en sån sak. Hur gör hon? Ja, herregud. Okay. Hur gick det till? Vem är hennes frisör? Ja, okej. Okay. Har ni någon som ni tror... Ja, Ulla känns ju ganska given. Ja. Hon vann ju skådespelarpriset på någon filmfestival i Chicago. Okay. En amerikansk filmfestival i alla fall, så vann hon. Och det känns som att hon är gammal i gamet. Det är lite såhär lifetime achievement status. Så jag tror Ulla är ganska säker. Jag tror vi är ganska eniga här också. Vi tre i alla fall. Bästa dokumentär är... De nominerade där är alltså Palme, Pojktanten och Searching for Sugar Man. Ja, tre filmer om män av olika... Ja, fair point. Okay. Pojktanten är alltså existentiell reflektion över kön och identitet. Och jag vet att jag var där när regissören Ester Martin Bergsmark presenterade den inför filmhösset. Hen, ja. Perfekt användning. Alltså nu passar det perfekt. Och pratade om alltså tillkomsten av filmen. Och det är typ, jag vet inte hur mycket det är dokumentär och hur mycket det, han ville ha en känsla av, hen ville ha en känsla av nästan någon form av så här sagolik episk stämning, fast det verkligen är en helt väldigt avskalad film. Men det känns ju som att den kommer nog inte, den står ju mot två väldigt tunga motståndare, så den har inte så stor chans. Searching for Sugar Man. Den ligger nog bra till här. Det känns ju rent logiskt som att den borde vinna. Det känns ju konstigt att den inte var bra nog för att vinna dokumentär, men bästa film. Den är bra nog för film. Ja. Det är lite sådär, det känns lite uppgjort där. Samtidigt så känns det som, med tanke på Palme som person och den vikt... Fan, jag söker från speciellt ord. Den rollen han har spelat den rollen i vår historia. Han har spelat i vår historia, i modern svensk historia. Så känns det som om, tycker jag, som han har en stor chans att, eller som filmen har en stor chans att ta hem priset. Och att det också kan handla om någon slags i slutändan, jag ska inte säga rättvisa grej, men att det blir en liten, att Sugar Man faktiskt kan ta hem bästa film, eller att, och Palme bästa dokumentär, eller att det vore ju lite absurt som Andreas sa, om det blev eller att det faktum att de är nominerade, att Sugar Man är nominerade i två kategorier, kan göra så att jag vet inte hur röstningsprocessen går till, men att folk röstar inte på nödvändigtvis på samma film i båda karaktärerna, kategorierna. I båda kategorierna, utan att rösten blir lite utspridda. Jag tror de diskuterar tillsammans, tänker jag, inte så mycket att de lägger så här. Och vilken låda ska jag lägga min lott? Manliga huvudroll då? Bengt C.V. Karlsson i Lycka till och ta hand om varandra. Johannes Brost i Avalon och Mattias Varela i Snabba Cash 2. Jag tycker, tror inte du sa, Johannes Brost förtjänar den baggen. Han är så olik sig själv, hör jag på att säga, men han lyckas hålla sig tillbaka. Jag vet inte, jag förknippar väl Johannes Brost med, ja då, jag vet inte, Jokern i Rederiet eller de här liksom gamla sketchprogrammen och sånt där från TV. Gäster med gester. Ja, underhållningsprogrammen från TV. Glömmer inte Jönsson Ligan, han har det igen. Delad när det kommer till Johannes Brost. Men alltså jag tar det nästan som en positiv grej, att jag tyckte nästan det var jobbigt att se honom i den här
karaktären. Det är ingen feel good film. Nej, absolut inte. Så, alltså, annars känner jag rätt illa om det. Ja, men precis. Och det, han har ju gjort någonting rätt. Lite som Ulla Skog, antar jag. Ja, men precis. Så, och, fast ännu mer med Johannes Post egentligen, så lyckas han vara mycket mer tillbakadragen. För Ulla Skog är ju ändå lite mer i sin roll. I teatralisk. De, ja, mer teatralisk. Ah. Medan Johannes Post är väldigt... lågmäld. Lågmäld, tack. Och skitbra. Som sagt, det är ju jobbigt att se honom i den här misären. Och det är bara sjukt jobbigt. Och då antar jag att han har gjort någonting rätt. För det ska ju inte vara kul. Och var Johannes Brost i Avalon. Nej. Liksom. Det är nog den sista man vill vara. Ja, helst inte. Mm. Mm. Så det gjorde han bra. Jag vill inte vara Johannes Brost. Ja, just kanske därför han är nominerad. Hon vill inte vara honom. Nej. Jag tycker det är kul med Bengt Seifert Karlsson. Han spelar i stort sett aldrig huvudroller någonsin annat än på teater. Och det här var första gången han gjorde det. Och han gjorde det väldigt fint. Jag tyckte inte filmen var jättelyckad, men jag tyckte han var bra. Så. Jag är alltid tacksam med så här gamla goa gubbar. Ja. Nej, men han har varit med i så här sånger från andra våningen och så, men han är aldrig med på bild. Han har liksom hört sig i han är här, biroller istället. Bakgrundsmänniskan. Ja, precis. Så att, jo, men det är lite fint. Alltså, det görs lite... för få filmer om så äldre tycker jag faktiskt. Mm. Så det är lite så befriande ändå att se. Även om det är väldigt klyschigt med gubbe möter ung rebellisk tjej, men han är väldigt bra, det ska man inte sticka under stolen. Men ni tippar, okej. Okay. Mattias Vareda, Snabba Cash 2. Också bra. Också lite mer än den första. Det kändes som den första handlade väl mer om Kinnaman. Men ja, jag tror Brost är hem den här. Mm. Tippar ni alla Brost nu? Ja, okay. Det känns lite så. Lite också lifetime achievement. Ja. Okay. Bästa kvinnliga huvudroll. De nominerade där är Linda Molin i Bitchkram, Nermina Lukacs i Äta, sova, dö och Pernilla August i Call Girl. Jag gillar Linda Molin. Jag tycker det är lite häftigt att vi i Sverige nu äntligen har någon lite såhär tonårsstjärna. Eller jag vet inte hur gammal hon är. Vadå, men... typ Jennifer Lawrence eller? Ja, men exakt. För det känns som att det är mycket såhär Dramatens skådisar som fyller ut svensk film. Oj. Om man ska vara lite krass. Men hon var ju fantastisk i Flickorna, tyckte jag. Förra året. Och det är kul att hon har... Det känns som att hon kan bli någonting. Mm-hmm. Hon har det. Nermina. Nermina är ju... Ja, men... Ja. Ja, alltså Nermina är ju precis som han Milan som spelar pappan i Att sova där. Hon är ingen etablerad skådespelerska. Hon har antagligen inte jobbat med något sånt här tidigare. Och sen få en så pass stor roll, huvudroll i en film som har blivit nominerad i flera kategorier på just Guldbaggegalan är ju helt fantastiskt. Mm. Och likväl, alltså som hela den filmen, hon känns väldigt naturlig, att hon är ju nästan född till att göra det här. För hon övertygar mig något så otroligt när hon spelar Rasha i den här filmen, som då kämpar med att liksom få en inkomst och hjälpa sin familj, och det är starkt det hon gör. Som de två unga pojkarna i Bekas eller tjejen i Fish Tank. Mm. Som sagt var liksom en nybörjare, och de är inte dåliga. Det syns inte att man tänker inte på att de är första gångs skådespelare. Nej. Ja, och just de är så naturliga i det de gör på ett sätt som faktiskt inte många professionella skådespelare är. Verkligen, för de spelar inte, de är genuina, de kan är relatera till det. Ja, men exakt. Till det de spelar. Ja. Vilket naturligtvis inte betyder att de skulle vara bra på allting annat, men de förtjänar absolut allt beröm för de här rollerna. Mm. Sen är det den tredje nominerade som antagligen, det är nästan svårt att överhuvudtaget tippa, utan det känns som att det bara är hon som kommer vinna den ändå. Hon har vunnit förut. Hon kan nog klara sig utan en guldbagge. Det, klart, kanske. Alltså, det här känns som att det kan bli en liten skräll. Alltså, jag tror att många förutsätter. Okay. Men hon gör ju rollen som Dagmar Glans jävligt hon bra. Hon är sjukt bra. Alltså, det är nästan så det är ont i själen. Så hemskt
och bra. Hon är vidrig, alltså, ja. Hon är bland de värsta skurkarna jag sett på film. Men jag tycker, ja, ursäkta att jag avbröt dig. Fortsätt. Ja, hon är en av de värsta skurkarna jag sett på film. I alla fall svensk film, och man riktigt ryser. Men jag tycker en av de bästa scenerna är när hon inte är det. När hon står och ringer på lägenheten under där hennes son bor. Och hon har klätt sig helt normalt, liksom, som att hon är bara en vanlig mamma. Liksom, och, och den här sonen är riktigt, han är riktigt knipad. Liksom, men, och hon ser verkligen bekymrad och bedrövad ut. Och då är den helt plötsligt en helt annan person. Än Men det är det som är jobbigt att se också. För man vet ju hur hemsk hon är. Och sen det blir nästan ännu mer obehagligt när hon faktiskt är, alltså, kärleksfull och oroad över någon som står henne nära. Liksom. Ja, och man känner direkt med henne. Trots att hon är fruktansvärd i resten av filmen. Så den lilla gnistan av empati gör att man faktiskt känner med henne. Och det är också jobbigt. Det är jättejobbigt. Det är ju Jonas Brost-känsla där. Ja, precis så. Bästa regi. Gabriel, va? Ja, sa jag fel? Nej, jag tänkte, vem gissar vi på? Gissar vi på Pernilla? Jaha, förlåt. Jag gissar på Pernilla August ändå. Ja. Alltså för att, det är säkert hon. Ja. När var hon en guldbagge annars? Vilken film var hon? Goda viljan, det var kanske 20. Jaha, okej. Okay. Ja, sen var hon för bästa regi i Fina längre. Right, just det. Okej. Okay. Ja, kanske inte då. Då kanske man tycker att hon har fått sitt. Men, Fast, ja, vi får se. Bästa regi. Gabriella Pichler för Äta, sova, dö. Jan Troell, Dom över död man. Och Mikael Marsman för Call Girl. Två debutanter och en väldigt etablerad gamling, jag vill säga. Ja, men Gabriella Pichler, alltså det känns som att det här ligger henne väldigt varmt om hjärtat. Just lite så här underdogs, det vanliga, alltså vardagsrealismen i sig. Och alltså jag tror att hon... Ja, vad tror jag? Ja, alltså jag vet inte vad jag skulle komma fram till här. Tror att hon kan ha en chans? Ja, jag tror absolut att hon kan ha en chans. Men jag tror tyvärr inte att hon vinner, fast jag tycker ändå att hon förtjänar en guldbagge. Absolut. Mikael Marsman. Ja, för Carl Gall också. Alltså han bygger ju verkligen upp hela 70-talsatmosfären och den här obehagliga stämningen och den här storstadspulsen. Mm. Alltså han är ju grym. Mm. Han har ju visat på sådana så här historiska detaljer i Lasermannen och... Upp till kant. Ja, exakt. Men det är ganska, om man tittar på de här, alltså hon är ju helt färsk på det. Jan Troell, han har redan vunnit för två gånger till och med. För Så vit som en snö och Här har du ditt liv innan. Men Mikael Marsman, han liksom känns lite däremellan. Alltså han har varit med och gjort de här långa serierna och sånt där. Det kanske är så här, det passar fint att lägga in just på honom. För, jag tycker också det känns logiskt. Ja. Känns logiskt som Gabriel. Hon har fortfarande, alltså han har varit med, han kanske förtjänar, det är folk som har velat ge honom pris för de andra grejerna. Ja. Och då tycker de, nu kan vi göra det. Och Gabriella Pichler kommer säkert att göra någonting mer bra. Och kommer bli nominerad igen. Precis, exakt. Och då kan hon få det. När det gäller bästa film så är det då Äta, sova, dö, Call Girl och Searching for Sugar Man. Samma som nominerade för bästa manus. Ja, och det är alltså, Call Girl är väl högst förtjänt av det, tycker jag. Jag tycker att det manuset är så jäkla, det är slipat och skönt, alltså det är så snyggt sammanvävt, konstruerat liksom. Jag tror att man får se det som kompromiss för vad som är bra film och vad som är bra manus. Alltså det är ju väldigt besläktat, men det låter som att, det känns som att Äta, sova, dö är mer manusvinnare. Medans bästa film, den är svår. Om man kollar på tidigare vinnare, det har ju skrällt förut, om man säger så. Ja. Som Sebbe, som var en riktig underdog. Och den var, som knappt hade, vad var det, 1000 biobesökare. Det kan ju vara, jag vet inte hur många som har varit och sett Äta, sova, dö i och för sig. Men det är väl nog färre än vad som har sett Call Girl. Så jag tänkte, det kan vara det så att knappt tycker, ens hälften. Ja. Så de tycker liksom kanske att Call Girl, okej, den har fått bra beröm. Alltså den har fått tittare och alltså besökare. Ja. Då kanske tycker att vi kan lyfta fram Äta, sova, dö lite. Sen blir det ju... Tror ni att Call Girl har den påverkat någonting? Alltså tror ni att chanserna påverkas på grund av debaclet som var i höstas om det? Jag tror inte. Okej. Okay. Jag kan tänka mig att det är en fråga, absolut, tror jag. Och när man röstar helt enkelt att det är så här, jag vet inte. Ja, jag tror att det är en diskussion gör in emellan. Om man vågar rösta fram den.
eller kanske en diskussion i deras huvuden. Jag skulle nog själv se lite så om jag var i den positionen. Okej, nu ska jag rösta fram årets bästa film. Då har vi en film som inte kanske hälften, men väldigt många i Sverige ogillar på grund av att den påstås den påstås förtala Olof Palme. Förtala, precis. Mm. Vår förra statsminister. Mm. Och det är jag ju... tänkte på den andra Palme. Förlåt. Så det är känsligt. Det är väldigt känsligt. Och jag tror att det påverkar på något sätt. Vilket det inte borde göra. Men... Ja, du tror inte att den påverkas? Nej, men då kan jag bara liksom utgå från hur jag själv tänker och tycker. För jag vet inte hur resten av Filmsverige... Jag är inte så insatt i den här debatten. Men jag personligen känner att svenskar blir så himla kränkta av så himla små medel. Speciellt vita män. Men och sen, det här är liksom en film. Man nämner knappt Olof Palme. Han är inte ens med. Man nämner inte Palme alls. Det här är ett parallellt universum. Han är inte ens en karaktär i den här filmen. Det här handlar mer om kvinnorna som blir utsatta för den här... Du menar man nämner inte statsministern i filmen? Alltså att han knappt är en... Nej, men precis. Mm. Och varför ska man bli kränkt av någonting som inte ens nämns eller någonting som ens framhävs? För det man försöker göra med Carl Girl är att man framhäver de här tjejernas situation och hur utsatta de faktiskt var. Plus att de var minderåriga och hur det kan se ut liksom i maktens korridorer utan att man ens gör någonting åt det och bara försöker lägga locket på. Mm. Och ja, alltså, att folk inte kan se det med just de rätta glasögonen gör mig lite irriterad. Mm. Och det måste ju, alltså det finns ju många exempel som helst på filmer där som är inspirerade av verkliga händelser men inte för den sakens skull just är de händelserna eller påstår sig vara hur det gick till liksom. Jo, men det är tråkigt just också att fokuset ligger på en karaktär som är statsminister som är alltså en väldigt liten biroll i bakgrunden. Mm. Men fokuset bör ligga på de här stackars tjejerna som har funnits. Kanske inte just de med de namnen och de utseende. Men det har ju funnits tjejer som har utnyttjats av, kanske inte just statsministern, men av högt uppsatta politiker. Systemet kan man väl säga. För att alla är ju, alltså varenda man i den här filmen är ju, alltså då har vi ju oppositionsledaren och vi har väl säkert Säpo-chefen. Alltså alla är ju inblandade. Och det vore konstigt rent berättelse, alltså rent narrativt om statsministern var, alltså han man kan inte göra det till Independence Day där statsministern är liksom hjälten och står och håller tal och bara vi måste rädda de här två tjejerna. Och det skulle ju också betyda att de hade någon form av, hela poängen här är att de har ingen hjälp från systemet liksom, och den, och han skulle ju kunna hjälpa dem om han inte var med i det, om han var stod utanför, så då måste ju, alltså statsministern i filmen, i berättelsen måste väl vara inblandad också för att det ska bli ja. Och det betyder ju inte att Olof Palme var det. Liksom. Ja, jag kan tycka att man gör en höna med fjädrar med hela den här grejen. Men jag tycker det är synd att det överskuggar vilken bra film det faktiskt är. Mm. För det här är ju också en svensk thriller som på ett sätt är väldigt osvenskt. För den är så spännande, den är så tajt och den är så väldigt drabbande. Okay. Så att, jag tycker absolut det är en värdig vinnare av... Och den kommer ju säkert att vinna. Ja, jag tror, det var ju det som var... För att också svara på den där frågan. Jag tror att debatten kan ha betydelse för folk rösta. Mm. Men jag tror att i slutändan så får det vissa att rösta på den och vissa att inte rösta på den. Så i slutändan så har det egentligen ingen större betydelse för huruvida filmen vinner eller inte. Av de nominerade här så avviker de ganska hårt från de nominerade i ett annat pris som är biopublikens pris. Ja. Och det är... En gång i Phuket, Hamilton i nationens intresse och Sune i Grekland, All Inclusive. Tre skitfilmer. Okej. Okay. Men så här är det alltid med biopublikens pris sedan de införde det. Mm. Att... Och det var inte länge sedan, det var typ 5 år sedan eller någonting. Ja, men det är alltid... För då tar de ju de 3 mest sedda filmerna, svenska filmerna under året. Och det är alltid sån enorm skillnad från vilka som är mest sedda och vilka faktiskt som blir nominerade på galan. Mm. I alla fall på de tyngre priserna.
Ja, och vi snackade väl kanske inte, jag tänkte på den här Män som hatar kvinnor vann ju bästa film, väl? Ja, det var, ju verkligen så det var ovanligt. Ja. Men det är ju en ovanlig film för att den anses vara både creddig och folklig, så att säga. Okay. Alltså kommersiell. Mm. Men det är ju för att den snuddar på svensk deckare, vilket är jättekonstigt populärt. Men också lite creddig thriller. Så att, jag vet inte. Jag hade inte jättemycket övers för Män som hatar kvinnor, men alla andra verkar älska den. Så att det, men annars så är det mycket så här. Men Arn vann ju. Mm. Ja, men det var det första året det var. Och den har väl ingen anklagat för att vara någon slags konstnärlig. Konstnärligt eller ambitiös film. Men ja, det, men i år tyckte jag det verkligen var tragiskt. För det var verkligen tre dåliga filmer som jag inte förstår vad de gör på gala göra. Att göra. Lite synd. Men det säger väl en del om liksom svenska filmmarknaden. Vad folk ser och vad som faktiskt är bra kan vara ganska stort. Vad pengarna på reklambudgeten läggs ner också. Eller vad man lägger reklampengarna för någonstans. Man kan ju se det så att det är bra att de går och ser det här, för att då betyder det att det kommer pengar till de andra också. Det är en devil's advocate här, men alltså, du vet. Då tänker de ju att ja, men då ska vi satsa på mer sån här film. Okay. Så att, Vill vi det? Ja, jag kan ju slippa polisfilmer där i och för sig. Ja. Men det är vi kan ha en helt eget, ett helt inslag bara om svensk polisfilm i och för sig. Men det har varit ett konstigt svensk filmår. Ja. Med Sean Banan i Afrika kom. Sean Afrika. Ja. Den gjordes på riktigt och gick upp på graferna. Ja. Bara, det är som en surrealistisk David Lynch-mardröm att man kan inte riktigt smälta det. Mm-hmm. Sen var det inte så många som såg den, har jag för mig. Men att den gjordes är ju fruktansvärt. Sen så är det intressant att man ignorerat Oscarsbidraget, som inte blir Oscarsnominerad, men Hypnotisören. Av Lasse Hallström. På Guldbaggegalan, ja. Som, den var ju inte så jättebra. Den var inte så, den var framförallt, alltså, ja. Så det ringer en telefon, Lena Olin skriker, det ringer. Ja. Och det var ungefär så hela filmen var. Vi var långt före, innan karaktärerna insåg någonting. Den vinner med någon slags motsatspris till bästa manus. Ja, just det. Det kändes väl lite som att, det kändes som om Hypnotisören skickades som vårt Oscarsbidrag, det skickades som vår Oscarsnominering, mer baserat på Hallströms namn än på filmens eventuella kvalitet. Ja. Och det faktum att den är totalt ignorerad av Guldbaggejuryn tror du kunna ses som ett bevis för det. Mm. Absolut. Namn säljer, så är det ju. Mm. Ja, det är på måndag vi får reda på i alla fall hur, om vi tippade rätt. Aha. Om vi får bekräftelse på vår smak. Vi håller tummarna för Johannes, Ulla och Carl Girl. Johannes, Ulla, Mikael. Ja, Micke. Underbar människa. Ja, okej. Okay. Ja, vi brukar skriva på hemsidan. Det kanske märks att vi inte är helt vana vid att vara framför en kamera. Men, återigen, testomgång. Det kommer bli riktigt bra när det blir Oscarsgala. Oscarsgalan, då kör vi riktigt bubbel. Det här är fejkbubbel. Vi känns som väldigt äkta just nu. Och då sitter vi inte i en soffa. Nej. I en lägenhet i Bromma. Ikke. Jag ser inte att vi gör det nu, men vi kommer inte göra det då. Tack så hemskt mycket för att ni tittade på oss när vi har diskuterat om Guldbaggegalan 2013. Nästa gång så kommer vi tillbaka och då kommer vi diskutera Oscarsgalan. Då jävlar. Mm. Då smäller det. Du kan ju prata. Skål. Ja, ah, okej. Okay. Ja, du kan släppa det, jag tycker det är helt... Hur går det? Aj. Alltså. Kameran på? Nej. Bra. Synd. Åh, blooper ringen. Ja, okay, blooper.